Människor passar inte ihop. Särskilt inte jag. Jag passar bara med en. Och det är Tommy. Vet du hur mycket jag älskar dig, va? Mycket, va? Allt tycker vi lika om. Gumman, hur gick det? Gör det ont? Utom fotboll. Det kryssar! Ella, det här är Steve. Steve, this is my niece, Ella. Steve är från Holland. Vad gör han här då? Han försöker ta min bästa vän ifrån mig och det ska han låta bli med. Du måste gå all in. Allt Tommy hatar om du vill bli av med Steve. Fläskost. Fläskbarnkaka. Fult hår. Jättebra. Och pruttmaskin. Skål för prutt, Steve! I krig och kärlek är allt tillåtet. Håll ställningarna. And it's always here.